Känner du igen mig från någonstans? Ja, nej. Eller vad? Vad menar du? Jag fick lite panik. Jag bara, vadå? Har vi träffats? Vi har matchat på Tinder i januari. Nej, tyvärr. Nej, jag är inte det. Nej. Alltså, ingen aning. Nej, eller vad? Jag var så osäker. Jag bara, vänta, vad har du sett mig förut? Har jag pratat med dig förut? Vi pratade en liten sväng. Jo, det gjorde vi. Alltså, jag kommer inte ihåg det. Nej, hur många du pratade med Tinder? Nej. Vänta, jag måste vänta. Tandhygienist. Vänta, nu... Kommer du ihåg? Nu kommer jag ihåg det. Nu jävlar, just det. Det, så... det har du berättat. Ja. Nu föll paletten med. Alltså. Gjorde den det? Ja. Jag hade inga förväntningar på att han skulle känna igen mig. Så det spelar inte mig någon roll. Okej, ja, men det är med. Ja. Mm.